God morgon och välkomna till en ny vlogg. Jag tänkte att ni skulle få hänga med idag, för idag är det inte bara jullov utan också lite extra mysigt för att barnen har fått en julklapp att vi ska åka in till stan. Vi ska gå på bio och se nya Sune-filmen. Sune Best Man tror jag heter. Ska vi gå på Pinchos som är barnens favoritrestaurang. Och sen ska vi bo på hotell Mats Veldt Staycation. Vi är supermysigt och sen så blir det ju hotellfrukost imorgon. Så jag tänkte att ni kunde hänga med på det. Jag sticker in mig lite tidigare till stan för att jag tänkte att jag skulle byta mina julklappar. Inte alla förstås, men det var några som inte passade som jag måste byta. Men först så blir det frukost. Thank you.
tyckte du om den? Det tyckte jag var jätterolig. Det är cringe. Det är cringe att filma på stan. Det känns det att äta på Pinterest. Det känns jättebra. Ingen snarkning. Du vet, du får inte gå. Sängen, den var till mig. Ja, men jag sa bara. Men jag vill inte kolla. Jag duschar. Ja, om vi var till en plats, vad går du så? Min arm måste börja känna dig. Skål för öl. Det är gott. 4 av 5. Visa. Ah, jättegott. Jag har en där. Tack. Det är som en potatiskaka. Vi får älska om det. Så. Det är lite gott. Det är gott. Ska vi göra det där? Hejsan! Lite bra stämning här. Vi har folk. Ser lite i ansikte. Här har vi lite kocka. Nu var det mycket mat. Nu har det fullt. Woop! Men det var lite. Vänta, vi ska ha en närbild. Mm. Men nu sa vi att vi inte skulle äta mer på det. God morgon. Ebbot är dålig, så jag och Maja ska äta frukost alldeles ensamma idag. Det blir mysigt i alla fall. Vi gillar ju för frukost. Det är bara vi som brukar. Det är ändå bara vi som äter frukost i den här familjen. Men det blir frukost och sen så blir det att ändra planer och åka hem. Ja, så där. Det blev ju inte riktigt som jag hade tänkt mig den här dagen. För att vaknade upp på hotellet där och då var jag på ett dålig igen. Kanske tog ut lite för mycket. Fick alla lite så här city-chock igår. Jag har inte varit inne i stan på hela jullovet och det var folk och det var, ja.
Så vi är hemma igen och tar upp. Men jag tänkte att jag skulle avsluta den här vloggen med en liten unboxing. För jag har nämligen undrat mig lite Mölndalsrea. Från det här märket. Tada! Från Tory Burch. Jag köpte ett par Tory Burch ballerinas för, jag vill säga att det var kanske 3 år sedan. Och de har varit väl använda. Jag har slarvat lite, jag tog inte riktigt hand om dem. Så att de har blivit väldigt slitna i svart. Då har jag alltid tänkt så här, nästa gång de kommer på rea, då ska jag köpa dem igen. Och så ska jag ta hand om dem bättre. Och sen kommer de aldrig på rea. Men nu har jag hittat dem här på rea. Jag hoppas verkligen att det här är rätt storlek. För att det kan vara lite, men de är kanske lite stora. Men vi får prova. Men så här ser i alla fall kartongen ut. Och det här är inga svarta, utan det här är fan inga svarta. Kommer så himla lyxigt. Med en liten sån dustbag. Bara den är ju hur gullig som helst. Kolla, med en guld. Så hur gulligt. Det är liksom guld. Guld. Och sen är den inplastad i dustbaggen. Så ja, lyxigt ska det vara. Vi kan ju säga att den här var på halva priset tror jag. Då passar vi på. Nu ska vi se. Nu ska jag samtidigt på mig. Jag kallar det viewfinden och nu tittar jag på viewfinden. Kolla vad fina. Jag tror nog bestämt att det är någon annan som har haft dem innan. För de var inte helt rena på undersidan. Gud vad märkligt att man får lämna tillbaka dem i det skicket. Så jag kollar i dagsljus hur de ser ut så att de inte är skadade på något annat vis. De är så fina. Även om, jag menar, där går ju efter ett tag. Fick de ändå till ett bra pris jämfört med nypriset. Så fina, lite så här chanelliga. Och det, jag tänker att det är nog bra, för då blir de nog lite tåliga här fram också. Nu måste vi prova dem så att de inte förstår. De ser väldigt oanvända ut i mitt i alla fall. Så jag tror bara att det är någon har gått och provat dem. Vad man gör om man köper. Provar vi. Alltså de är faktiskt lite stora. Typiskt. De var alldeles för stora. Tänkte att en halv storlek inte hade blivit någon skillnad. Men det var det. Ah, ja, får åka tillbaka igen. För helt enkelt, jag går vidare efter mina nästa ballerinas. Det är ju tur att det är januari. Så att man behöver inte ha dem just nu. Jaja, vad är väl en dag på slottet. Men tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Och tryck gärna tummen upp om ni gillar. Så ses vi nästa. Hejdå!